Tjena allihopa! Halloj! Välkommen tillbaka till blogg 5. Energi. Ja. Men ska vi ta vloggen på måndag då? Nej. Idag ska vi hålla oss kort, för att jag är trött, kaffesugen, barsugen, spela minigolfsugen, pengasugen. Coconut shrimp, pepper shrimp, shrimp soup, shrimp stew, shrimp salad, shrimp and potatoes, shrimp burger, shrimp sandwich. Jag ska ta tåg om typ 40 minuter. Klockan halv åtta så har det gick, bro. Det är 2,5 timmar dit. Sista, ja. Hallå allihopa och välkommen tillbaka till vlogg 5. Vi har insett att ni som kollar pendlar mellan 300 och 50, 60, 70 tittare. Skiter fullständigt i hur jobbigt vi har det här egentligen. Jag tror vi insåg det lite från början också att det är egentligen ingenting man vill lyssna på. Hur tråkigt och jobbigt alla andra har det. Så vi kommer styra om vloggen lite. Vi kommer sluta snacka så mycket skit liksom. För det är inte så kul att sitta och kolla på oss här på kontoret med dåligt ljud och ljus och sådär, och när vi bara sitter och klagar. Så det är därför ni får se oss just nu när vi sitter i ett dåligt rum med dåligt ljud och sitter och klagar på vår blogg. Yes. Från och med nu kommer det bli mer Lattjo Lajban. I den mån vi kan vara roliga. Vi sa att vi skulle bjuda med er på en känslomässig berg- och dalbana. Men det kommer inte bara vara dalen, utan det kommer även vara topparna, och det är det vi ska försöka leverera i dessa ljusa tider. Så med de orden sagda, så mindre skitsnack. Till helgen så ska Oskar på svensexa. Stämmer. Så det är det ni kommer hänga med på här. Som vanligt så är det Oskar som syns, för han har utseendet. Däremot så har han viljan att synas. Så det är därför han kommer med nu på tåget och sådär, kommer ni få se honom. Just det, om ni inte har sett det så gå in på min Instagram. Och tryck på avfölj. Oskar Vänning. Så gör ni alla ett ord. Tjänst. Så kan ni se ett content som är riktigt nice. Vill ni se dåligt? Filmat av mig då. Miklosen. Riktigt daterad Instagram faktiskt. 2010 är in och vill ha tillbaka sitt flöde. Jag går nu. Ha det gött! Jag we'll be right back.